Ja, har vi fått hit en ny traktor? Vad ska vi göra med den här innan? Ja, vi ska byta ut huvudcylinder och tryckcylinder till broms och koppling. Ja, ja. Får vi se om vi lyckas med det. Oljebollen också skulle vi byta. Ja, just det. Ska vi ha den här någonstans eller blir det vatten med den så länge? Vi kan ju ta in den. Så tar vi av dörrarna. Se om vi får av dem. Ser vi den vanliga gången eller? Testa en gång och pröja, så vi ser då. Ja, jag har den. Konstruktion. Nej, jag slipper av. Hela gasglaset. Har du lyft upp båten en gång? Okej. Har du hittat det? Ja, det verkar vara som hela gasreglaget sitter i. Ska vi få loss? Ja, men, ja. Ja, men är det inte här vi får loss nu? Nej, men den åker med ut. Får den plats innan ni har? Nej, men hela den sitter i väggen. Ah, ja. Okej, bra. Så lyfter plåten där en gång. Ja, jag ska göra lyfta det. Bara. Okay, så ser jag en gång här. Okej. Ja, den ska jag nog kunna åka med ute. Okay. Jag måste bara få ur den sprinten på andra sidan. Mm. Den var inte lika snabb som du. Mm. Men du fick den lätta sidan. Ja. Nu ser vi. Se om det går. Okay, vart är det? Är inne. Ja. Ser du tappen där? Vi ska se om jag ser. Ja, jag ser hur vad du håller på med det, ja. Ors, jag släppte. Oj. Hur kan det vara möjligt? På 40:e tagningen. Men jag ska... Precis. Hur sa du det nu då? Fan, jag ska jag. Vi tar magnet. Mm. Så håller du magneten på den där så inte vi tappar ner den nu. Inte ut det. Ja. Mm, bra. Jag har den där, ja. Perfekt. Det ramlar ner och så hittar man inte fint sånt här. Nej, det är nog så länge är det rostfritt, för då får vi problem. Ja, precis. Ja. Ja. Jag sa att det är en jobbig ibland. Så då, nu ska vi se om vi kan få den andra då. Så, ta den lilla då. Jag kan ta halvtummen, det går. Och för det, detta ligger här.
Tänk om det bara kan funka sen utan att det är något annat krångel. Vad gött det hade varit. En sån tid som jag kan inte ha. Så. Hallå! Vi skär ett spår på varje sida bara. Uppifrån och rätt ner så. Ja. Så ska vi nog kunna få på huset. Så ska jag göra det på denna sidan eller? Lite igen. Perfekt. Med den rundan. Den snurrar bara nu. Nu. Så, om de inte har hittat på några andra dumheter nu så borde det gå för loss detta nu. Mm. Om vi viker upp det här så. Ja. Du får nästan kolla på din sida. Ja, jag ska göra det. Nu. Där upp den nu. Bra, då tar vi den så här. Ska vi ta den till tolv igen då? Tackar last dagen där bara nu. Så ja, ja. Last dagen så tar vi ut den här till. Kan du kolla, eller ja. Lyft upp så Björn. Ja. Hur var ska vi lägga denna då? Lägg den ner eller något bara så länge så lägg den upp och ner på så att inte stagen kommer i där eller något. Ja. Så. Ska vi se om vi får loss den då. Ge den en dusch, jag får duschen också. Det ja. Kan väl vara, jag står ovanför där. Ja. Ja, du kör bara. Det är lika bra. Lampan, nu har vi ingen ute. Men jag känner någon som kan hämta. Det står en lampa som är på skärmen. Ja, vad bra. Björn. Ja. Kan inte, oj, var den så lätt då? Den här känner jag, den är väldigt lös också. Den är böjd bara. Vi vill inte hämta en liten burk. Alltså det kommer vi kommer tappa bort allting. Nu är den där och hämta en burk bara. Vi får se. Vi måste böja oss med. Kolven gick ut och det kan det vara möjligt. Eller vad säger jag? Tappa. Mm. Jag ska bara få köpa en klister. Ja. Nu ser vi inte klara den. Känns det som att finnen går ut? Ja, jag vill bara rätta ut den lite.
Men det ska gå. Jag har inte riktigt upp någon trisslott, men en T-lott kanske. Ja. Ja. Oh. Björn, kan du ta med dig svarta så här handskar? Rätta spärren av! Så. Vilken var det som var så jävlig? Det är den här som är jävligt mäckig att få ut om du ser... Den var böjd som ett U så liksom i den. Du borde klippa av den och så dra den åt andra hållet bara. Du klipper av den i botten och så dra upp den och runda delen. Ja. Jag klipper av den på den här sidan. Det kommer man inte åt, inte. Ja, kanske kan klippa av den här. Ja. Vi ser. Det var klumpigt. Jag klarar av. Den smal in i pannan på mig, det är lugnt. Mm, gött. Så. Yes. Hade du stått? Fick du ur den? Ja, nu. Ja, men pinnen har du pinnen, ja, jag skulle göra det. Skulle bara... Så. Nu, du måste dra halten nu. Är det halten på dem? Ja, så pilla inte på dem, för jag är livrädd att han må bli runda. Och runda inte gnälla på dig sen. För jag skulle bara testa och se ifrån min pinnen. Det är halten. Nej, det var... Fick du last den? Ja, för länge sedan. Ja, ja. Ser den här ut som den andra, Klas? Nej, inte riktigt. Men den ser den lite kortare ut, eller ser det bara för att den inte är... Den är intryckt så, eller? Vi får se. Vi får se. Och jag antar att det kan vara luftnippen. Ja, det är det. Ta den så länge, så... Det hade inte varit så roligt att ligga under och bita den då. Nej. Jag vet inte hur mycket press det är, om det är det på den eller inte, eller är det märke? Ja. Nej, den verkar. Bulten går skruva, så då verkar det inte vara något tryck på den i alla fall. Men såklart om den inte har någon olja så försvinner ju trycket. Jag tänkte att det var någon fjäderbelastning i själva kopplingsarmen där. Ja, det var lite, det var dölt. Men åkte tillbaka nu. Ja.
Här är den då. Här är den likadan så det bara går att dra ur den eller? Den är ju... Ser ju lite kortare ut men vi kanske kan ta den. Vi kanske ska torka av den så att inte den har något papperben. Nej men jag går in och hämtar. Ta det och så ta med dig lite fetprins. Som vi kan ta i där. Ja. Hoppas att detta blir. Så bara se så den. Det funkar. Om du inte får skit är det för det är en öppen kolv. Ska jag ta lite där eller vad tror du? Eller ser det dumt? Och den kanske är... Hoppas packningarna klarar det. Ja. Perfekt, vet du. Det var precis det som jag hade hoppats. Ner i gruset. Vad fina med. Har du kanonbjörn? Nej. Gå in och blås ur det gummit. Nej, jag trycker ut fort bara. Ja. Då testar vi igen då. Får vi se om det är... Om det blir bra den här gången då. Om man måste tappa i den i gruset. Ska vi se. Tappar den inte nu? Nej, jag har inte tänkt det. Nej, jag ska ju sitta på andra sidan. Börja då. Så bra att få den. Jag torkar putter. Så. Nästan haft en spärr. Den här blir inte så bra. Vi hämtar en spärrbjörn. Vi hämtar inte efter en spärr bara. Eller du, vi får nog hämta en stor spärr för den är så kort den där inne. Hämta en vanlig spärr och 13 ylsa bara där inne.
Egentligen skulle man justera den så att den är bakåt så att den trycker. Släpp, vänta lite. Tryck lite till. Upp mera. Där, släpp där. Det är bättre att den är bakåt så får vi ändå justera den. Annars kommer den kanske glida bak i skruvarna. Ja. Kan du sätta dig där Björn på knä på bara. Så tar du under så. Är den på? Vänta lite. Testa den får vi se. Ja. Vad hemskt då. Ja, kör. Släppte den här, det är inte dåligt. Perfekt. Så, vi ser om vi kan få loss den här då. Ja, det blir fel cylindrar. De har skickat fel. Den ska vara 45 grader, annars blir det problem med bromsrören. Så de skickar nya. Så vi får väl återkomma med, när jag får grejer då.
Ja, nu har vi fått rätt bromscylindrar, kolvar eller vad det heter. Nu lutar de framåt 45 eller något. Det måste krångla. Det kan inte passa med en gång. Jag filar av dem här lite. Nu kan hon nu. Nu får byta alltihop. Skulle inte förvåna mig ifall vi skulle behöva. Jag skulle nästan behöva ha på starkare öga. Jag vill inte hämta dem. Vart ligger de? Innan fickan på... Vill du ta med buntband upp, Björn? Ta bara några korta. Kanske. Och här har du dina starka glasögon. Är det jämplösare än du har eller? Ja. Blir det lite bättre i alla fall. Bromslös skit. Ja, kanske jag tar lite till. Och då är det att det inte hade satt fast i alla fall. Det är inte det, vi kan skruva ur dem utan problem. Det är ju samma gänga, så varför passar det inte? Det var så jäkla svårt att det bara kan passa. Måste krångla. Den passade. Det var ju helt otroligt. Det är en sitt till den du slipar ens igång. Vad är prinsen? Den går jag hämtar. Jag hoppas att det är samma hållbild på det här då. Björn! Vi hittar väl inte spärrar, ringspärrar va? Jag får nog på den där ändå. Det är då ens inte den du slipar en gång. Jag har slipat båda två. Jaha. Jag tror så bara att du slipar den bortersta. På mig, eller den som är närmast dig. Den funkar inte den korta tätan då? Det borde göra nog så sätt, men jag tror den är för stor. Den får göra så här. Kanske den under. Eller där har vi spärren. Har du spärret 13? Ja. Den kan vi ta fram. Den ligger ju på bänken.
se om detta funkar. Det fattas bara att vi får riva av alla hjul och byta bromsarna där. Jag har ingen aning, jag har aldrig gjort det så jag vet inte. Men jag vet inte när jag går upp det. Först utan att vi får ta isär och så byta koppling på. Small 13. Lång hylsa och en kvart förlängare kan du ta med dig. Har du den från den gula satsen eller? Ta det. Går vi som skinnet är här. Jag tog med mig både lång och kort hylsa. Så. Det var en. Bara två kvar. Då tar vi dammcylinder nummer två. Har den passat, Björn? Ja. Ja. Den första passar ju perfekt. Varför skulle inte denna passa för? Ja, så är det. Och slingorna passar nu helt sanslöst. Vad var det jag sa? Precis. Det är som att kolla på när färg torkar och hålla på att skruva så här lite. Ja. Att de inte kunde ha gjort lite mer plats. Precis. Att den går i batteripoolen hade varit gott. Gett när man står på jorden och så bara det bara gnistar om ett. Ja. Det ska vara så på den här modellen. Ja, det ser vara så på de finska traktorerna. Precis. Ja, annars ska man veta att det är ström i batteriet. Mm. Precis. Ja, så kan man ju göra som det gjorde med bridspetsen igår. Vad sa du med? Med bridspetsen eller det som jag använde igår. Ja, just det. För mot huvudströmbrytaren. Ja. Och järnet. Ja, det var gött. Det var bra. Jag vaknade till lite. Känna att man lever lite. Ja. Jag skulle öppna ringnycklar till det där för att det är som gjort för att dra sönder den här. Vi ser om vi kan få dem här. Men det blir lite lurig, Björn. Den kanske blir för lång. Kanske bra att ta på ögon också, jag ser vad jag håller på med. Det skulle ju bli massa. Du behöver ju ner. Men det var hemskt då.
Den muttern där klarar du sätta på va? Ja, det börjar jag igen här. Skruvar du, ta den och skruva på den. Vänta till, vänta lite. Så det är jag. Nu vi ser då. Ta den lilla avbiten, eller så säger jag. Kör så. Så sen när jag ska börja skruva. Vänta. Ja, skruva. Har du in 6? Så. Här ser jag, vi kan få på den. Den här utan att sätta på den för länge. Det är rädd att jag drar sönder röret, men vad fan ska vi göra? Frågan är om vi ska dra åt den lite till. Hade du 13? Han har inte sett att jag har läckt någonting. Jag vet inte det. På... ute i bromsarna eller vid däck eller hjulen, om man säger så. Så han ville bara att vi skulle byta domman. Men jag hoppas att det inte, jag vet inte. Jag får se. Det är inte några större mängder heller, så att det inte kanske jävla lätt att se. Men... du märker ju. I värsta fall så får vi väl säga på takt att byta koppling. Ja, det kan ju för att det är roligt. Har du förlängare till den? Nej, men jag sticker in och hämtar. Ja, den tog fem gånger. Det är jättekuligt. Hoppas att jag inte har dratt sönder i detta. Jag skulle ha fått vilket, men jag tog med mig 3 olika längder. Ja, satt på bara... Det fanns inga luftare på dem. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Jag är dålig på sånt här. Det satt luftare på slavcylindern och gjorde det. Så vi får la testa att lufta lite då. Jag har ingen aning. Det märker jag. Och så, hur är det i bromsarna funkar? Jag är dålig på det faktiskt. För på bilen så sitter du sådana luftningsgrej, nipplar på åkerna. Ja, precis. Det kanske, jag vet inte. Det är klart, har det luft där nu? Kanske det är luften där borta. Man behöver ta av hjulen för att lufta då. Varför måste du prata så roligt? Förlåt. Ja. Nu svarar det du som får göra det. Nej.
Jag kommer ta och gå in, hänga på hos dig och Linda. Så öppnar Linda så kommer jag hiva papperna. Så åker jag hem. Precis. Och så kommer jag tillbaka efter du har luftat. Ja, det låter bra. Då skriver vi nya papper. Ja. Det lät väl som en bättre idé. Precis. Undrar hur fan som det är med det. Så ser vi på bilen på 940 så har det suttit luftnippel på de här bromsgrindan eller bromsgrejer som har ju sett. Oh. Ja, det blir spännande. Så, det var damm. Då får vi se om de passar, men då får vi slipa av ändarsan också då. Antagligen. Det är bara att testa och så se. Ta den bort då. Vi får se om den här passar, annars får vi fila av den. Eller risken är inte stor. Vänta lite. Vänta lite. Se. Visst. Är det 13 eller vad? Det är halvtum egentligen, men så ser bara om de... Det var märkligt alltså att det gick så lätt att ta ur dem, men... Men få i dem så här, då ska det krångla. Är det bara att fila dem och, eller? Vi får fila av dem och, men... Ja. Vi får se om de tar gängen nu då, när vi har filat av dem lite. Då är det då. Den tog. Bara fyra mål. Den verkar ta och... Vänta, jag tar det. Jag kör en halv vagnkugla för det går ny. Asså? Ja, det är ju kanon. Det är en presenning jag får också för det går en lucka där. Jaha. Den här luckan får en 2 decimeter. Ja. Det faller vagnarna. Ja, det blir ju toppen. Ja. Jag får se. Eller då. Det var sista dagen idag, så det skulle vara bra, va? Väder. Då har de pratat om månighet och vad det nu var på någonting. Det stämmer jag, just det. Vad var det fan med mig? Och denna helg som var nu var ju kanonfin. Faktiskt. Ja. Ja. Jag måste bara säga en sak, det passar inte i den glasögonen. Eller vänta, så här glasögonen passar inte för dig. Glas tycker jag är annorlunda. Det är tack vare de här glasögonen som jag får kvar. Åh, fy fan. Det har vi märkt förut. Nu ska vi se skillnaden om andra ord. Ja. Jo, ibland får den alltid på sig om den saken är klar. Ja, det... Så är det bara. Det är för starkt för att byta ögon. Jag tar de andra. Jag har 1,5 plussare till finlir, men nu kände jag att det blir för starkt när jag... Ja, du håller på något öga istället. Mm. För fasen. Har du en glasögon till finlir? Nej. Det här har jag oftast till finlir. När jag ska hålla på med smått. Är det 1 eller 0,5? 1.
inte börja så. Sen kommer tidningarna längre bort. Ja, det har märkt. Ja, fy fan, det var märkt det själv ibland. Fy. Ja, men inte ibland när jag sitter och läser, då sitter jag liksom. Ja, jo, men det är så man börjar. Det kommer an på att Germanis sprinter och sätter sig på ryggen. Ah. Fast jag har inte druckit sprit på typ 2 år nu. Ja, det har du Björn. Alkohol har du druckit men inte sprit. Det är det som är fint. Det är det. Lucida har druckit men inte sprit. Och så den här jävla, vad heter det? Energidräcken. Ja. Jag skulle sluta med omedelbart. Drick vatten istället. Eller ta lite... Förenat vatten. Vatten, ja. Eller destillerat kanske det är rätt eller så. Ja, det är inte. Ja. Alltså hemkört är riktigt gott. Ja, det är bara bra gjort så. Undrar om man ska behöva lufta bromsarna. Men vi tar av hjulen. Nu. Det är också, ja. Ja. Ja, du. Jag har ingen aning, jag är så jävla dålig men på sånt här. Men du kör, vet du, så springer han emellan här och luften. Ja. Eller? Du märker när traktorn börjar höja. Ja, precis. Men jag har ju fan mörkt, jag har aldrig luftat. Nej, jag... Men för det är ju bara bromsar i bak. Mm. Jo. Okej. Okay. Ja, det är inte ens fram. Och då är det inte roligt. Nej, våren har ens inte fram. Ja, jag är dålig på detta. Så mycket vet om att... Vi behöver ringa någon som vet. Men vi får väl börja, det märker vi. Vi får väl sätta igen att det kan vara att ta lite då och då. Men så länge är det tar bättre än vad det har gjort. När du kör hit den så är det något positivt. Ska det behöva vara så tråkigt verkligen som man ska behöva ta av? Man tycker att luften borde åka 8 miljoner upp. Släpp lite. Ja, det räcker. Så, jag kan ta prinsen. Ja, du, och så är du här också. Får du få på den? Vad är det så? Handen där. Så kör den. Det går inte. Nej. Nej, vi tar en vanlig nyckel. 13. Den ligger där. Ska jag fälla upp kanske bättre. Thank you.
Ja, det är bra. Ja, jag har ingen aning. Vi får se om det funkar och fylla på olja och se vad som händer. Jag ska börja så. Se om det läcker någonstans kanske. Det verkar luftsnippel vara. Vad tror du nu? Jag fick tips av Stefan Tull att man kan lufta där. Det var ju kanon. Hoppas att det funkar. Så att det ska sitta ett skydd precis där som inte går att ta av heller. Se som att... Ja, nu blir det lite mer plats i varann. Alldeles för trångt för att få på luftnippen här. Det var ju smart att de har satt den så nära. Det verkar som den släppte. Ja, det började droppa lite där nu för jag fick upp den. Ja, det kanske räcker det lilla. Ja, det gör det nog. Vi får testa igen. Vi får se om vi får på den där. Vi får nästa stå över igen. Lampan kan du ställa den, va? Ställ den upp och så pekar den neråt. Är det här bra eller? Det är fint. Men det ska bara vara till. Det behöver det vara. Testa igång nu. Har du släppt? Släppt vad? På nippen? Ja, ja, ja.
Nu börjar det komma här. Jag bara fylla på lite. Det är bubblan va? Jag vet som att det inte är något jämt flöde. Vilken här special. Jag känner inte den. Det är bara luftigt. Det sjunker i dalen. Är det väl att komma så att det är jämnt eller? Ja, men det är nog att ha det här som är luft i. Ja. Mm. Det kan vara att vi måste dra på andra sidan också. Håller du max eller? Ja. Och det är den borde jag lyfta till nu tycker man. Man har lite lika testat på andra sidan innan. Sug lite till. Ja, tack, titta. Det är bra. Vi testar så länge. Så tar vi andra sidan och hoppas att vi får upp den. Så, vi tar andra sidan. Ja då, vi testar andra sidan. Vi testar att lyfta den lilla där då. Den borde gå få. Det är valen. Jag får nog, det kanske är bättre att fylla på lite för säkerhets skull. Vadå? Fälla upp lite. Fast det suger i luft, det hade inte varit roligt. Ser du om det kommer riktigt, Björn? Ja, det kommer både olja och luft.
Det borde väl... Solen nu, eller? Jag drar åt här. Bra. Stanna. Testa bara en gång för att se här. Eller? Sen så känner du kopplingen. Ja, den åkte ut. Det gick väldigt lätt och fint. Och den känns inte luftig eller något sånt. Nej, den kommer ju... Man ser ju att kolven åker direkt när jag trycker där. Där börjar den trycka med en gång. Det verkar vara rätt. Det var att jag gjorde ett streck där, så jag tror vi kommer att justera den. Faktiskt. Vad händer om du trycker på bromsen? Är den helt död eller? Hur känns den? Är det bara stoppet eller? Den känns lätt sen tung. Har du gjort någonting då? Den bromsar bara på ett hjul i bakhjul. Nej, det är samma skit. Det är nypränt de här. Undrar om man skulle... Om vi kör bara med den en gång. Ska vi ta oss och köra lite på denna igen eller? Ja, vi kan ju testa den och... Kan vi göra. Vi kör på den igen då. Så, nu har vi luftat lite till här. Det är ju på samma sätt som vi gjorde innan här, så att det... Vi tog några gånger manuellt också. Det syns att jag läckte ut lite för att vara säkra. Testa bromsar. Ja. Och kopplingar, nu ska vi kolla. Tryck, släpp upp en gång. Tryck sakta. Ja, den kommer direkt. Så den är väldigt bra. Vi ska nog bara justera den lite för jag gjorde ett streck. Där, som den var innan i alla fall. Så det är kanske bäst att justera den dit. Jag har ingen aning, vi får prova. Det låter som en gammal Dakota med koppling, slirande. Ja, vi får justera den. Vi får justera kopplingen lite. Se om vi kan få den till det strecket här. Så att den inte håller på att slira här. Den ska ju... Ja, det är något då. Jag vet ju inte om den slavcylindern är annorlunda jämfört med den gamla. Det borde väl vara så. Den ska ju rätt långt, 1 centimeter typ. Det låter rätt kort. Vad har det blivit då? Ska vi hämta en 14 hylsa nu av det. Det kommer ta hur lång tid som helst. Får ens det plats där då bredvid växellödda? Nej, det får vi nog inte. Denna går ju på i och för sig. Men... Jag tänkte att inte hylsan går på, men jag tänkte på spär. Antaget. Undra om kopplingen, om det var rätt, för att den gamla den funkar ju inte, men den borde väl... Jag är osäker faktiskt. Men den kan inte ha den kan ju inte varit inne när han kom, för han körde ju med traktorn. Den borde ha varit... Ja, det lär vi märka. Får se för dem den häcke. Ja. Tycker den gick en bit så att jag är lite osäker på om den verkligen behöver justeras så mycket.
Annars håller han, om den ligger och drar lite så fräser det av kopplingen. Ja. Det blir bättre med tiden. Tills den är slut så blir det sämre fort. Och så luktar kopplingen så himla gott. Ja, det luktar gott. Det är nästan så att hönskit och grisskit luktar goda här. Nej, det är det inte. Bränd lamell luktar godast. Nej. Vi testar det. Jag vågar inte justera det. Den godaste gårdslukten är ju koskit. Ja. Ja, ja. Så nu får vi se om det funkar eller vad säger du, Klas? Ja, vi får se. Jag hoppas det. Jag kollar den och får se. Nej, det gör det inte. Nu går det inte att koppla. Det här var nog rätt då. För den är nog ute nu. Ja, det var roligt då. Undrar för det var så. Nu är den precis som att den vore kopplad. Vi får dra tillbaka den. Jag vet att den här armen brukar inte gå så långt så att... Eller ja, nu vet jag inte det på den, men generellt sett då. Nu får vi köra ut den igen. Kanske inte skulle ha pillat på den. Kanske skulle ha testat innan. Ja. Om inte annat har vi letat upp den hela. Tycker det ser ut som att den gick in här nu. Här har vi chanser där. Jag vill starta prova en gång. Men det kanske är bra att sätta dit plåten här inne. Jag ska testa kopplingen och se om den. Och så är det en Valmet 702. Ja. Jag frågade om det var S-modell, men det verkar inte vara. De på... Jag vet inte vad. Det är 54 kilowatts motor i alla fall. Ja. Och så är det en jävla sugis och så. Om någon vet vad detta är till för, så kan ni gärna kommentera. Tänk på stagen när jag bromsar det nu. Ja. Vad ska de? Var inne. Nej, det ska de inte vara. Så var den ungefär. Där var ju de bultarna där. Så där. Om vi kan få i lite skruv. Den är ju där borta, Björn, och så... Det här är inte engelska. Ja, vi kan göra. Vi kör igenom den snabbt en gång. Det gör alltid gött. Men den är nästan... Det blir nästan lite kaka på kaka där när de står och dricker. Det kanske har varit några specialisar där. Nu kommer ju den på ovansidan där, det var inte så roligt. Nästan drar den först. Nu blir det bättre. Nästa där borta.
drar inte åt något bara för det är många som ska stämma. Det stämmer i alla fall. Jag har fått det. Tog du båda? Jo, tog båda. Gängar du båda där eller? Jag ser ingen båda. Ja, gör det. Håll i maskin bara för det är så himla lätt att dra av den. Ja. Jag kan gå dit. Ja. Sätt igen den. Jag får... Tänk på den där och inte kört igenom hela. Ska vi ta insekterna hit eller? Ja, det måste vi ha. Så, och sen var det M6. Här var det M6. Vad är 10 där? Frågan är den brickorna jag tog. Då kanske vi, ja det är nog på gränsen. Att de är för små. Jag satt länge till. Fråga de som har varit med och skrattat av istället. Vilka kan det vara? De två pensionärerna som jobbar i det här företaget. Är det den som går med magnetpennan som inte orkar ta upp någonting eller? Som är 25 och ringer än mig. Du är inte vig. Nej. Som är passionär här. Det är som är ena passionär här. Precis. Fick du i alla dina tre? Fick du i dina tre där? Är det om vi behöver gänga? Vänta, jag får... Då är det till andra sidan. Så jag sitter i skruvarna här. Varför tar du maskin för att släppa på någonting som du skulle bilskriva för hand? Bara för att det kändes som det var trögt. Så, nu drar jag de andra också då, för nu är det fint fram där. Nu har vi fått gälla som, det är bara den, men vi kan ju testa att ta svetsstången på den. Så.
Det var inget annat än. Nej, även om jag använder bara snedkärta dock. Ja, men det är för att du tar i så mycket, de håller inte emot. Ja, perfekt, ny kanal. Men nu syns den inte. Ny kanal. Ja, det kan han hålla på med om han vill. Så. Nu är det bara de stagen här kvar, Björn. Sen är det provstart. Jag var från 78 till det. Men det skulle bara vara ett litet snabbjobb, men ni vet ju det här. Jo, han har hjälpt oss, så att det är svårt att säga nej då. Ja. Ja, jag ska inte stå. Aha. Ja, ja. Ja. Ja, det är bra. Ja. Ja, det gäller dem. Ja, ja, men du får ha det så länge. Ja, det är samma. Yes. Olja lite grann där. Jag vill inte fylla på för mycket ifall det läcker någonstans. Jag vet inte hur den luften var där. Ja, vad gött. Har ni ingen kom? Ja, där har kommit. Om någon som kan detta ser vad vi håller på med så har de skrattat åt oss. Så förmodligen är vi helt fel. Antagligen. Ja, vi glömde. Vi är utgång på mig nu. Vi glömde en matta. Det var roligt. Ja, in med. Jaha, hela kanten var ju det där. Är det något att sätta i det här skiten? Är det inte bättre att lägga en matta där i eller? Då går på den sidan. Det här är ju knappt så det går. Det här har inget. Är det verkligen? Det är inte att lägga i den här. Det är får inte med där? Det verkar som en ska mycket nu. Eller det ska jag göra. Ja, vad säger du? Men du, de kan. De behöver släppas på helt. Vi kan. De här alls för att kunna få igenom ja, dem. Ja, precis.
Frågan är om vi ska, det tar inte lång tid för sig att sätta dit den. Det tar ju länge tid att stå och fundera. Se om vi kan stoppa på donorna. Så donar vi. Kopplingen verkar bli väldigt bra, ja. Ser de är där. Nej, du muttern är på uppe på den nu. Så du behöver häråt lite. Batteripolar kanske. Ja, det är klart det skulle man kunna göra. Står det löst där bara? Ja, det är inga sådana höllar på den. Ja, det är bara... Fan, fan, då gör jag ju det. Det är bara... Fan, det är kopplingen. Ta den. Den är på. Ja. Hur känns den? Jo, den är ju en bit ner, men... Den, så får, om du trycker pyttelite... Ja. Ja, den börjar direkt. Jaha. Men vi får se om vi börjar justera den gjorde vi. Men då när vi hade justerat den efter, för jag hade gjort ett streck från den gamla. Ja. Men jag visste inte riktigt hur den har varit, så när vi hade justerat då gick det inte att trycka ner alls. Okej. Ja, den börjaröna där uppe. Men det är ju lite mer. Men den är lätt att justera, men jag vågar nog inte justera mer för då trycker nog kolven, för det var bomstopp nästan. Men du får väl testa en gång. Ja, det är det. Ja, ja. Det var det att när jag, du ser det strecket där. Ja. Den armen var där när du kom med traktorn. Aha. Så jag justerade armen dit. Ja. Men när vi tryckte då, det gick inte att trycka ner. Det var ett bomstopp. Mm. Mm. Nej, men det är ju... Det är ju lätt att justera till sig. Ja, ja, den, jag har haft uppe den så... Så det kan vi göra med en gång ifall du behöver göra det. Nästa var starta, ja, men du får vara beredd med stoppen. Nu ska vi starta. Jag tänkte att vi måste sätta sig att det funkar. Jag tryckte ju bara med handen. Men... Ja, jag är inte tillbaka där jag var knappt som vi började. Är det justering 795 nu eller? Ja.
Testa att bromsa en gång bara. Eller koppla mina. Får du ner den ända ner? Ja. Känns det någon skillnad? Ja, den har kommit upp lite grann mera nu. Ska vi prova en gång eller? Ja, kan vi ta lite till. Ja, jag tar lite till. För den är inte tillbaka där det var, men... Eller... Vänta lite. Om du... Borde trampa i bort. Jag får dra ut den och så upp. Max 5 minuter. Den kan du nog bara dra ut upp igen. Ut så. Ja, jag tror det var så. Ja. Jag tror den har stått så det bästa. Ja, jo, jag har på ändrat den lite när vi har fått skruva den. Jag undrar varför den lyser den. Ja, just det. Så nu syns dessa bromsarna. Så nu ska han åka iväg hem och det funkar, både koppling och bromsarna funkar. Och så är det en hemmabyggt flak, så det är en skogskärra egentligen, har jag glömt att nämna. Och där såg min skönhet.